Har ni haft en bra dag? Ni som har köat länge har också haft en bra dag. Har ni varit med varandra? Tagit hand om varandra? Nice. Vad heter det? Ni vet? 10 år. Och så många låtar, så många bra låtar, så många låtar som man... Men jag tänker att det hör till, vad man än gör så växer man alltid. Man växer ifrån och man växer med. Och nästa låt vi ska spela, det är en sån låt som alltid har legat mig väldigt nära hjärtat. Men jag har haft så många olika relationer till den här låten. Men nu har vi gjort en ny version. Vi älskar den, vi hoppas att ni gör det med. Den heter Kärleksbrev, den är så.